Biltoki och Micke Persbrands underbara camping roadtrip fortsätter. The Beast är fortfarande med och det ni skymtar där, det är en grön underbar Porsche 911 Carrera S. Och då undrar ni kanske varför jag har lånat en sån. Jo, för vi ska till Gotland och Gotland Ring. Och Micke, han ska köra motorcykel och jag ska köra Porsche. För vi ska få provköra det som nu är, tror jag, Europas längsta GP-bana. Jag kan fråga Micke, för han har lite bättre koll faktiskt. Micke, jag måste fråga så jag inte står och ljuger nu. Nya Gotland Ring, alltså med nya... Ja, in med mag. Den här nya Gotland Ring, det var du som sa så fasen, vi har blivit dipbjudna av aldrig, vi måste dit och provköra. Hur är den Europas längsta nu, eller vad är det? Ja, det där ska du nästan fråga Alle Cabrén om. Europas längsta, vad ska den bli? 7,4 kilometer tror jag, syd- och nordslingan. Men då är den ju, då är ju Nürburgring längre, men det är som test... Och racerbana med full... Jag förstår inte riktigt heller om det är avåkningszoner i Jogo, om de är klara med allting som gör att den kan klassas som en racerbana hela sydslingan. Vi får ju se det när vi kommer dit nu. Det ska bli spännande. Jag har kört sydslingan med fyrhjuling när det bara var grus. Det blir ju en jävla ballsträckning alltså. 30 meters höjdskillnad och... en massa svängar och sådär som vi tycker är kul. Jag som vi vet nu, jag har Matte här också. Du, har du någonting att säga om mina färdigheter på två hjul? Ja, det har jag. De är inte så bra. De är inte så bra faktiskt. Utan då, jag tänkte då att därför är det tur att jag tar med mig fyra hjul då. Men sen lämnar vi det här med tvåhjulingarna till er specialister. Matte kommer och berätta vad det här är för någonting. För det här är ju då, du körde Ducati när vi var uppe hos dig i Gävle. Men nu kör du Honda också. Vad är det här för någonting? Det här är lite äldre superbikes. Det här är cyklar från mitten på 90-tal och slutet 90-tal kan man säga. Då man tävlar i World Superbike då. Micke har en Honda RC45 som är en för detta World Superbike. En riktig HRC-byggd cykel som är one-off. Det är den sista överlevande i hela Europa som finns kvar. Wow. Och det är alltså, kan man säga att det är motorcyklarnas Formel 1? Ja, det här, Superbike är ju inte som Formel 1. Formel 1 är ju, vet, det är ju prototyp racing. Mm. Och det här är mera som, vad ska man säga, som STCC. Mm. Förstår du? Det är gat. För att tävla i Superbike, då måste du bygga gatlagliga versioner av dem. Sen de cyklarna som hamnar i World Superbike, de byggs från fabrikerna. Och de är inte alls i närheten av gathojarna i alla fall. Men chassi, ram, allt sånt där, sving, motor är... finns en gatversion av det. Ja, ja. Men då är jag med på STC, så att det ser ut, ska se ut som en sån, men det är inte mycket gemensamt ändå igen. Nej. Så det här är en RC45 och jag har en RC51 med mig. Och skillnaden med det här, att den här är helt gatlaglig standard som den byggdes från fabriken. Så den är inte racepreppad liksom. Ja, det blir spännande att få se. Det när de står ute sen när man ser båda. Ja, du tar lite för bra. Det här, den här mannen, vad heter du? Magnus heter jag. Hej Magnus. Han tittade på Biltok i morse. Det är roligt för dig. Det är jätteroligt för mig, ja, verkligen. Men vi pratar lite, du åker husbil också. Ja, jag gjorde. Förra sommaren. Ja. Men vi får se. Jag tycker att det ska bli lite spännande att åka över till Gotland. Du ser ju en och annan som åker över. Just där, vi ska till Gotland Ring. Det är första gången för mig. Är det mycket sådär åka fortbilar och bågar som ni ser åker över? Ja, det är det. Hela tiden. Hela somrarna här kommer det. Kommer ju bara den här vägen liksom. Så att Det blir spännande. Men Micke, vi ska faktiskt först få testa någonting som inte är så jäkla snabbt. Nämligen en Gotlandsfärja. Den går väl nästan i 40 rycka. Eller någonting sånt. Jag tror att det 20 knop. 32 tror jag. 32? Mm. Ja, du ser. Du har inte mer vattenskidor, kanske kunde åka. Ja, det kan man ju göra. Det går ju absolut utmärkt i 32 knop. Ja. Och där borta. Där kommer faktiskt det motorfordon som vi ska testa idag. Nämligen Gotlandsfärjan. Vi ska få träffa kaptenen och gå upp på bryggan. Så får vi se om vi kan, jag vet inte, vrida på ratten eller vad man gör för någonting en sån. Men sen ska vi till Gotland Ring. God
god förmiddag mina damer och herrar och alla barn. Från bryggan, kapten Johan Aspsson tillsammans med andra styrman Agnes Olsson vill hälsa er alla hjärtligt välkomna bort på färjan Gotland och den här överfarten till Visby. Vår fart kommer ligga på omkring 28 knop. Så jag räknar med att vi anländer enligt turlista klockan 14.55. Vädret på resan kommer vi ha nordliga vindar omkring 5 meter per sekund. Våghöjd under en halv meter. Jag räknar med att det blir en komfortabel överfart. Jag kan bara säga det, att göra biltokig, båttokig och alla andra tokig program, det är... Ja, jag är en liten pojke, om än i en skrynklig 54-årig mans kropp. För det här är ju helt fantastiskt. Jag är nu på bryggan till ett fartyg som tar oss från Nynäshamn till Visby. Med en hygglig massa hästkrafter, men ändå ett fartyg drivet av biogas. Så hållbart ändå. Men framförallt, alltså, kolla på det här. Nu blir det lite felexponerat här, men alltså kolla horisontlinjen. Och här bakom ser en manövercentral som får det värsta rymdraket och framstå som utdaterad. Här är skitkul. Kaptenen heter Johan och vi ska prata lite med honom och se vad det är för leksaker han har att jobba med här till vardags. Som vanligt då så skryter jag med min enda men ändå största sjöerfarenhet när jag åkte över Atlanten, men du har varit ute på Atlanten också. Ja, förra jobbet jag hade så jobbade jag på ett lastfartyg. Ja, svenska handelsflottans största. De gick mellan Europa och Nordamerika. Frakta containrar och rullande gods. Du, nu är vi här, alltså jag är ju helt frälst i sjöfart och stora maskiner får man säga. Men vad är det nu för fartyg vi åker på? Det här är Gotland heter fartyget och ett av Östersjöns modernaste fartyg som trafikerar här. Och det nyaste i flottan är det, Destination Gotland. Men du, jag funderar på det här. Vi gör ju ändå programmet biltokig och båttokig förvisso, men det är ju mycket, mycket med maskiner och sådär. Vad är det för drift? Vad driver oss framåt? Vi har 4 stycken huvudmaskiner. De är tillverkade av Wärtsilä. Så effekten ligger på 46,8 megawatt. Det är ungefär 63 000 hästkrafter. Så ganska kraftiga huvudmaskiner. Vi har 2 propellrar. 2 roder och sen har vi 2 bogpropellrar också. Så bra manöverförmåga, manöveregenskaper. Och det krävs lite effekt. Vikten ligger på maxlastade så väger vi ungefär 18 000 ton. Jag tänkte, jag såg och filmade när ni la till då, innan vi gick ombord. Så, alltså just med avdrift och sånt där. Jag kan tycka att det räcker med min 8,5 meter långa plastbåt som här blåser på lite. Men det här är andra, lite andra krafter. Maskinerna drivs av gas, LNG. Kör vi på. Så nu har vi också börjat blanda i LBG, biogas också. Det är ett steg i omställningen till en mer klimatneutral trafik. Men det låter väldigt modernt. Jag har inte hört talas. Jag har hela tiden tänkt att stora fartyg går på diesel. Liksom. Jo, men vi kan köra på diesel också. När det är dåligt väder och vi ska gå in i hamn så går vi på diesel oftast för en mer. Men nu kan du, vet du, så här LNG och vad heter det andra? Det är gas både. Biogas, LBG, biogas. Alltså, och våran biogas levereras från Linköping den kommer från. Och blandar i ungefär 10% i bränslet just nu. Successivt när biogastillgången ökar ska vi blanda i mera. Så målet är 2045 ska vi vara helt klimatneutrala i våran trafik. Jag tittade över axeln på dig nu när du navigerade oss ut genom skärgården. Och det är ju verkligen... Ja, men det här är ju precis som ett modernt jetflygplan. Det är liksom massor med system. Men jag lade ändå märke till att ni har ändå gasreglage och en helig ratt fortfarande. Det finns alltså. Ja, det finns. Det ska alltid finnas. Och det kör vi med när det blir trångt och man kör manuellt. Annars så ute till sjöss nu så slår vi på autopiloten och ställer in allt i datorn som sköter kursändring ner till Visby nu, så reglerar man farten bara så man kommer enligt turlistan. Men du, jag har ändå en fråga, för att det här är ju som sagt, man är ju bara att titta på det här. Man blir ju
Nu är det här ditt, det här är ditt kontor, höll jag på att säga, så du ser ju det här hela tiden. Men jag får ändå fråga, vad, hade du en sån här romantisk dröm om det här? Var det därför du blev sjökapten och styrman, att du kände så här vill jag ha på jobbet? Romantiska drömmen började när vi i 6 års ålder. Man åkte lite vägfärja och tyckte det var häftigt. Och sen åkte Finlandsfärja, jättestora fartyg. Och sen dess så har jag levt kvar, jobbat på sjön.